Det är ett år till det amerikanska valet och jag vet att du har gått till historien för att kunna se framåt. Och då handlar det om dina privata VHS-kassetter. Jajamensan. Hur många har du egentligen hemma? Oj, oj, oj. De är så många som är hemma hos mamma en hel bunt, för de får inte rum hemma hos mig i alla kassetterna faktiskt. För det handlar om det bästa av allt när det gäller presidentvalen, nämligen debatterna. Presidentdebatterna. Och Jenny och alla andra, jag vill ta med er på en tidsresa. Vi är nu på morgonen den 26 september 1960. På ett hotellrum i Chicago. Och där vaknar han upp en ganska relativt ung kille som är relativt okänd också i USA. Men på kvällen kommer han vara en stjärna över hela världen i stort sett. Det handlar om John Fitzgerald Kennedy. Och det handlar om den första tv-sända debatten i USA. Och en av de första tv-sända i hela världen. Och hans motkandidat var den tuffe Kalifornien-senatorn Richard Milhouse Nixon. Och det var ju så att Kennedy, när han kom till debatten, han var glad i hågen, solbränd och pigg. Han hade kampanjat en hel vecka på Oregonkusten. Men däremot Richard Nixon, han hade legat på sjukhus, han hade opererat benet. Och han var på allmänt kinkig tumör, men tänkte ändå nu ska jag göra slarvsylt av den unge Kennedy. Han kom dit i sin bil och det första som hände att han slår i knät och benet i dörren. Aj! Och säger nog aj och några andra olämpliga ord skulle jag tro. Och inne i studion där sitter Kennedy länge och väl i sminklogen. Han var ju ganska modern av sig, Kennedy. Men Nixon är... Inget smink för mig, det är inte någonting för karakara, det är för mesar som Kennedy. Men vad händer i debatten? Jo, det är ju så att Nixon, han vinner ju sakfråga efter sakfråga. Och de som lyssnar på radio i USA, ja de känner ju det att Nixon är den klara vinnaren. Men de som tittar på tv, 74 miljoner amerikaner, många, många fler än radiolyssnarna. De ser ju en Nixon som svettas floder, för han har ju feber fortfarande. Han är likblek och vägrar ju allt smink. Så det här var 1960 och det här avgjorde valet. Kennedy vann på utseendet. Så starkt och viktigt var tv-mediet. Det dröjde hela 16 år till nästa gång så det ens blev någon presidentdebatt i USA. Det är tur att vi har smink på oss. Ja, det är det faktiskt. Alla skulle se förfärligt ut. Just kidding, det skulle se minst lika bra ut förstås. Men smink hade ju Nixon behövt. Så det dröjde 16 år. Men sen efterhand dök det upp en mästare. En Hollywoodmästare som kunde det här med debatter. Ronald Reagan förstås. Men till och med Reagan var nere för räkning inför den andra debatten 1984. För det började cirkulera ett rykte i media. Och det var inte bara ett rykte, det var sanning. Att Mr. President is not that young anymore. Han kommer bli ännu hela 75 år om han blir omvald. Så inför debatten så hade han pressure på sig, Reagan. Det handlade om the age issue, åldersfrågan. Hur skulle han hantera den? So I will not make age an issue of this campaign. I am not going to exploit for political purposes my opponent's youth and inexperience. Vilken femetta, omvald alla delstater utom svensstaten Minnesota. Och nu visste ju alla inför nästa val 1988 på ett annat höjdpunkt i debatterna att vara för gammal är inte något större problem i amerikansk politik. Däremot kan man ju vara för ung. Och så var det här när republikanen George Bushs äldre running mate, parhästen Dan Quayle, skulle möta den äldre gråa herren här, Lloyd Bentsen, som var Michael Dukakis vicekandidat. Och nu var ju Quayle tvungen att visa sig på styva linan. Han var inte alls för ung för att bli president, tyckte han ju själv. Han hade minst lika mycket erfarenhet som självaste Jack Kennedy, som var smeknamnet på John Kennedy. Och så här gick det när Dan Quayle skulle visa sig lite kaxig. I have far more experience than many others that sought the office of vice president of this country. I have as much experience in the Congress as Jack Kennedy did when he sought the presidency. I will be prepared to deal with the people in the Bush administration if that unfortunate event would ever occur. Senator Benson. Senator, I served with Jack Kennedy. I knew Jack Kennedy. Jack Kennedy was a friend of mine. Senator, you're no Jack Kennedy. Dan Quayle, han golvades. Och han hämtade sig faktiskt aldrig efter detta, Dan Quayle. Flyttade ner till Arizona, till pittoreska Palisades Valley och brukade ofta gå på lite sköna restauranger så här på kvällarna. Satt sig ofta lite grann i ett mörkt hörn på restaurangen. Och när folk kom in i restaurangen så tittade de så här och så såg de Dan Quayle. Vem sitter där nere? Ja, det är i alla fall inte Jack Kennedy. Så han kom aldrig undan från det här. Men nu tänker säkert du igen och alla andra. Men det här var ju på den gamla goda tiden. När kandidaterna verkligen visste hur man skulle svinga i debatterna. Men faktum är att debatterna de blir bara bättre och bättre.
Och så sent som förra valet så har vi ett lysande exempel. När Newt Gingrich var ner för räkning. Precis innan den viktiga debatten i South Carolinas primärval så hade det avslöjats att han hade haft en massa sexaffärer. Samtidigt som hans fru låg på sjukhus. Och frågan var, och det här är alltså socialkonservativa South Carolina, en högerkandidat. Han rasade i mätningarna. Frågan var, skulle moderatorn på debatten våga ta upp den här frågan? Och i så fall, hur skulle Gingrich svara? As you know, your ex-wife gave an interview to ABC News and another interview with the Washington Post, and this story has now gone viral on the internet. In it, she says that you came to her in 1999, at a time when you were having an affair. She says you asked her, sir, to enter into an open marriage. Would you like to take some time to respond to that? No, but I will. I think the destructive, vicious, negative nature of much of the news media makes it harder to govern this country, harder to attract decent people to run for public office. And I am appalled that you would begin a presidential debate on a topic like that. Han får alltså den här mest konservativa primärvalspubliken i USA att jubla över hans sexskandal, Jenny. Helt otroligt. Ja, det var professionellt kan man säga. Men vad är det här för någonting då, Marcus, som du har tagit med hemifrån? Ja, det här är faktiskt mina älsklingstavlor hemma på väggen i mitt bibliotek. Över debatten vi såg här för lite stund sedan ju med Lord Benson och Dan Quayle. Och sen har vi där också, ja, det är både bilder från dåtid och nutid kan man säga. För här är ju Hillary Clinton. Såklart. Och nu tänker säkert många, men kommer Donald Trump och Hillary Clinton lyckas med någon sån här 5-1 i debatterna, om de nu blir kandidaterna eller någon annan inför nästa år? Det vet vi ju inte ännu om de kommer göra. Men ni ska ha en sak klar, för de tittar på de här gamla debatterna, precis som jag gör på lördagskvällarna, om och om igen, för att hitta några riktiga knep. Och lyckas de, ja, då tycker jag de är väl värda att fira med en bira. Och jag säger Marcus for president, en applåd där helt enkelt.